Mediatorget presenterar Tre små ord, en ljudbok skriven av Josef Ovidat. Det var en gång tre små ord som ville ut på äventyr. Det var lycklig, ledsen och arg. De små orden hoppade in i Lycklig's bil och körde iväg. Lycklig satt på en rapplåt med Eminem och alla var nöjda. De körde så länge att det blev kväll. Arg blev argare än vanligt. Nej, nu är det för sent att spela tv-spel, skrek hon. Det gör inget. Jag brukar inte få spela det jag vill ändå, ja. Sa ledsen surt. Jag tycker inte om när ni bråkar, sa Lycklig och stannade bilen och gick ur. De hade stannat precis vid en stor skog. Ledsen och arg fortsatte att gräla om tv-spel inne i bilen. Plötsligt hörde de ett ljud. Det lät som ett ilande och sedan blev det tyst. Ledsen och arg klev ur bilen och gick mot ljudet. Då fick de syn på Lycklig. Lycklig låg på marken och han var jätterädd och tröjan var sönderriven på ryggen. Jag är rädd, grät Lycklig som annars aldrig gråter. Nej, men vad är det som har hänt? Ropade arg. Lycklig svarade inte. Han var alldeles tyst. Lycklig tyckte att arg lät för högt. Och Lycklig hade också mycket ont. Arg och ledsen hjälpte honom att resa sig upp och ta sig till bilen. De fick in Lycklig i bilen och arg bestämde att hon skulle köra. Arg körde jättefort och snart var de vid ett sjukhus. De fick vänta i ett väntrum. De hade varit oroliga och rädda, men nu kände de sig lugnare. Till slut kom en doktor och tittade på Lycklig's skada. Ja, jo, ja, det här måste vi nog operera, sa han. Nästa dag fick Lycklig komma hem. Arg och ledsen var ovanligt lyckliga när de hämtade Lycklig på sjukhuset och körde hem. Du har lyssnat på Tre små ord, en ljudbok skriven av Josef Ovidat, uppläst av Kristina Kemeny. Röster av Rod Alexander Georgescu, Samuel Potter och Ludvig Sjöstrand. Inspelning, ljuddesign och produktion av Mediatorget. En del av Räddningsmissionen.